2225 matte 2b och matte 2bc e. och sen matte 2a 2325 löser ekvationen exakt. Det betyder att vi behöver ingen miniräknare. Ska vi kolla? Vi kan börja med a där. Så har vi a multiplicerat med a plus 10 eller lika med 39. Nej. Många kanske tror att man kan använda faktorisering här. Men om ni kommer ihåg den som jag har nyss gått igenom innan. Så här, i den här. Så man kan bara ha faktorisering när C är eh, Alltså konstanten termen är noll. Om ni ser här nu vi ska ta bort den här. Så att det inte... Ni ser här nu, vi har 39 som är konstant här. Så vi måste göra, se till att vi får dem också i ekvationen. Vad kan vi göra då? Eh, är lika med 39. Vad kan vi göra? är att Vi multiplicerar in istället så får vi A upphöjt till 2 plus 10A är lika med 39. Och sen vi har minus 39 där. Minus 39 där. Så har vi a upphöjt till 2. plus 10a minus 39 är lika med 0. Nu ser ni att det är samma sak som formel nu. Vi har 1 i a upphöjt till 2. Så har vi p är lika med 10 q är lika med negativ 39. När vi vet det redan så sätter vi ändå in dem. X är lika med Negativ eh, P som är 10 dividerat med 2 plus minus rutan ur. Eh, rutan ur 10 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus och sen vi har negativ 39 istället Negativ 39. Så har vi negativ 5 plus minus roten ur 5 upphöjt till 2 är 25 plus 39 så har vi 64 så har vi negativ 5 plus minus roten ur 64 är 8 64 Det är vår x. Så x av 1 nu är lika med negativ 5 plus 8 är 3 x av 2 är negativ 5 minus 8 är Negativ 13 Negativ 13 så x av 1 och x och 2 har vi där nu. Då tar vi b. Vi har 2x till 2 två plus 2 är lika med 22. Som ni ser nu, vi har bara x till 2 och c. Vi har ingen x. Så det är det vi kan lösa den med Jag Skriver om det. Så Vi har negativ, eh, negativ 2 där negativ 2 där. Så vi har 2x2 eller kan med 20. Så ser ni här att vi kan använda kvadratrotsmetoden eh, men vi måste dividera först med 2 därför har vi att vi en multiplikation så den här blir x2 till 2. med 10. Där vi rutan ur av dem så har vi x1 är lika ur 10 vi skriver här så att ni ser. Kanske ni ser inte där. X och 1 är lika med ruten ur 10. X och 2 är lika med rutan ur 10. De behöver vi. Rötterna. Sen vi har vi C. Och uh, det är uh, A. kanske svårare och, och göra därför att det är uh, bra Men ni kommer att klara det också. Du kommer att klara det. Så vi ska bara bestämma sen då. Vad är, vad är P? Vi har två femtedelar och vi har Q som är en negativ förlåt. och sen negativ 8 tjugofemtedelar. Och när vi vet det så sätta in dem i pq formel så här har vi x är lika med eh, b som är negativ negativ, två femtedelar, två femtedelar multiplicerar med en halv jag gör direkt den där nu. Eh, kom ni ihåg när, jag, när vi skulle dela eh, bråktalet? Alltså, a delat på b dividerat med eh, c delat på d så det är samma sak som multiplikation som är A, B och sen flippar ni D och C så D dividerat med C. Men det blir multiplikation. Eh, så om jag dividerar två dividerar med två och det finns osynlig där. Eh, det finns osynlig ettan där som är nämnaren. Så flippar man dem så blir det en halv och det blir det multiplikation. Det är det förklaringen. Och sen förkortar jag här nu då. Vi har negativ två tiondelar i kvadrat. Alltså halvat på två, två femtedelar. Så två, eller en femtedel blev det. Och sen minus har vi negativ också där. Åtta delar. Då har vi positiv två tiondelar. Eller en femtedel. Jag skriver kanske en femtedel istället. Det lättar vi att se. De här två tar varandra så har vi positiv en femtedel plus minus roten ur. Det är också en femtedel så har vi en 25 delar. Plus det här är negativ. Det syns inte så negativ där enligt där som vi har bestämt. Q är negativ 8 25 delar, så 8 25 delar. Och då har vi 9 25 delar istället så har vi ruten ur 9 är 3 roten ur 25 är 5. Så där var x. X sub 1 nu då. Har vi 1 plus 3 är 4, så 4 50 delar. Och x sub 2 Eller lika med, kanske det är lite för kort. Eh, vi har 1, 1 minus 3 så negativ 2 50 delar. Ska vi titta på D? Det? Ser så, det så här. X upphöjt till 2 plus, det är nästan exakt lika. Vi bestämmer bara vad det är X. Så vi bestämmer det. Vi har X. Nej, vi har bestämmer P menade jag. Förlåt. Vi kan bestämma P. Vi kan bestämma P. P är lika med. Vad blir det? Två tredjedelar. Och sen Q är lika med negativ en tredjedel. När ni är klara med den så är det lika bra att sätta in dem i formen? Pikeformen. Ska vi göra det? Vi har eh, x är lika med vad blir det? p det är två, negativ två tredjedelar Multiplicerar med en halv. En halv, inte en tredjedel plus minus ruten ur Eh, vi har två, en halv av den. Eh, Sjättedelar, upphöjt till två. Och sen har vi minus och vi har negativ, en tredjedel där. Negativ, en tredjedel. Vi har negativ, en tredjedel. Okej, okay. nu har vi den tar varandra, så negativ, en tredjedel plus minus rutan ur. Och Det här är också en tredjedel. Två sjättedelar är en tredjedel. Så Kvadrat av den är en niondel. Plus eh, vad blir det? Två tredjedelar. Två tredjedelar. Nej. Plus en tredjedel. Plus en tredjedel. Plus. N tred. För jag med den här med 3 den med 3 så har jag negativ n- tredjedel plus minus rutan ur. 1 plus 3 4 delar. Och där vi har rutten ur. Vi ska bara förkorta den där för att det är, lite, det är lite konstigt att vi har så långt så. Okej, okay. så har jag negativ n-treded plus minus två tredjedelar. Det var x. Då har vi x och 1. Negativ en tredjedel, negativ 1 plus 2, det blir ett. positiv en tredjedel. Negativ en tredjedel och minus två tredjedelar, det blir tre tredjedelar. Så blir det negativ 1 istället.